Hej och välkomna till dagens webbdemo. I dagens webbdemo handlar det om hur vi skapar fotorealistiska bilder med hjälp av våra modeller med ProEngineer. Och till hjälp med detta har vi då ett instrument som kallas ProEngineer och modulen heter ARX, då, eller förkortas ARX. ARX står för Advanced Rendering Module. Och den här är då någonting som är väldigt, en modul som är väldigt kraftfull att ha med i Pro idag för att kunna just skapa fotorealistiska bilder. Och det här demot kommer att pågå i cirka 35 minuter. Så jag ber att ha lite tålamod med det. Men som sagt, bilden vi ser här framför oss är den modellen som jag kommer jobba med. Och scenariot idag är att vi ska leverera bilder till en produktkatalog. Och där ska vi leverera lite sidovyer, frontvyer och en 3D-vy då. Lite kort om ARX och vad det kostar. Så själva modulen i sig, licenskostnaden för en sån här ARX-modul kostar 11 000 svenska kronor. Kurspris är då för en endagskurs är 3 300 kronor per deltagare. Så om ni är intresserade så är det bara att ni hör av er till er Econocap-säljare eller till kursansvarig med mera. Och lite fördelen med ARX då, jämförelse med andra moduler, är ju att den är billig. Så tillvida att licenskostnaden för den här modulen är i förhållandevis till andra liknande renderingsprogram så är den väldigt billig. Licenskostnaden för andra bättre program kan röra sig mellan 40 000 till 150 000. Så i förhållande till vad man får så är den väldigt, väldigt prisvärd. Den innehåller ett stort materialbibliotek. Är kraftfull. Det är en Mental Ray-motor det här. Och det är ändå, det är Mental Ray och Maya som är en av två av de stora renderingsmotorerna. Och det här är den som ProE använder och ARX använder är den. Och den här den har också ett bra scenutbud. Men framförallt det som är det bästa är att det finns ju som modul till ProEngineer. Det vill säga att vi kan ju använda de modeller som vi redan har. Vi slipper hålla på och exportera dem ute till andra 3D-format. Eller slipper göra någonting med modellen. Utan vi kan faktiskt ta in den direkt och börja arbeta med den. Vilket är det som är det mest kraftfulla med den här modulen. Så, lite kort nu då vad man kan leverera med de här då. Så här ser vi lite bara lite korta exempel på perspektivvyer och vilket resultat man faktiskt kan få med den här ARX-modulen. Här har vi, ser vi lite olika exempel på material som har provat med. Vi kan se att de har texturer och vi har vissa olika vyer. Här ser vi andra texturer och material som ingår i den här modulen då. Jag har bland annat säckväv, vatten, klinkers, kakel med mera. En snabb koll på materialskillnader då mellan standardbiblioteket av ProEngineer. Här ser vi då en bild som är gjord med standardbiblioteket motsvarande det här som är gjord med ARX, den senare bilden vi ser då. Och vi ser hur mycket bättre speglingar det blir med mera. Vi har även så att vi kan göra tryck på modeller. Det här är bara
helt enkelt JPEG-bilder som är lagda som tryck på våra modeller. Vilket gör att vi kan snabbt leverera upp en bild. Vi kan snabbt lägga på en logotyp med mera. Och sen kommer vi till två exempel på rendering av glasmaterial. Och glas är ju det bland det svåraste att få till verklighetstroget i med renderingsprogram. Och här har jag då använt mig av två olika liknande material. Den ena är glas, Advanced Glass heter den. Och den andra är Advanced Diamond som material. Bara få se vilket resultat man kan få då av sitt glasmaterial. Så det är någonting man ska tänka med då. Men man kan se hur reflektioner och så vidare går. Det där är en svåraste biten man har att göra med rendering överhuvudtaget. Och det ska man ha med sig. Här ser vi lite olika skillnader på rendering av metallmaterial. Och vi har ju då en del texturskillnader mellan till exempel om vi har skrapade ytor eller om vi har sådana som är gjutna detaljer. Om vi får de sena två högre bilderna så ser vi den här ytterhöljet, det är blank material, alltså polerat material. Så, men överhuvudtaget så kan man få fram väldigt bra metallmaterial. Men nu återigen till demot här, så sätter vi igång och ska ta fram våran modell här. Och som ni kunde se på bilden här tidigare så var dagens demo skulle handla om hur vi levererar lite bilder till en produktkatalog här. Och den modellen som vi ska använda oss av idag är en stötdämpare för en cykel som vi ska plocka fram. Vi ska leta rätt den som heter Shock Absorber. Shock Rear. Så här har vi nu detaljen i fråga. Och den här detaljen innehåller då ett antal olika komponenter. Och olika material. Så det vi börjar med egentligen är att jag suddar ut alla befintliga material och skapar den här. Gör en helt blank, man ska säga. Då vi ska arbeta på toppnivå med den här modellen. Och när jag menar att vi ska arbeta på toppnivå så menar jag då att vi ska färglägga från toppen neråt. Ni vet ju, ni som har arbetat med ProEngineer en del tidigare, så fungerar det ju så att färglägger vi på partnivå så kan vi overrida den färgen på assembly-nivå. Därav att jag hellre låter sudda ut allting här som finns. Jag har en blank start så jag vet vad jag arbetar med. Och det vi ser här framför oss är ju då att vi har en del antal olika material. Vi ser den här mesta delarna till den här sprinten är gjord i aluminium. Vi har en fjäder som är gjord i stål. Här har vi lite andra sådana saker. Vi har en packning bland annat i gummi och vi har lite skruvar, lite ledgäng med mera. Så, det jag börjar med nu är att jag börjar skapa material. Så, jag sätter igång och ska skapa mina material som jag ska använda här. Och det gör jag så att jag går in på materialbiblioteket här. Det ser lite annorlunda ut i Wildfire 5 sen tidigare versioner.
Och här har vi, ser vi nu materialbiblioteket för det som heter Photolux Library. Det är det som tillhör Advanced Rendering Module. Och det jag ska använda här i frågan. Så, jag tar och ska leta upp aluminiummaterial här nu då. Och där kan vi då hitta lite olika. Vi har en del andra metallmaterial här. Men här hittar vi då aluminium. Och ska se, jag ska inte använda brush. Vi ska använda det som är matt material då. Så att vi får en matt yta. Oj, ska vi se. Jag ska färga, jag tänkte att jag ska göra en, lägga till den genom att ta new. Och jag ska använda en lite annorlunda färg här. Den jag ska använda är lite mer mörkblå då. Så jag använder mig av color wheel här för att hitta den färgen. Ni ser också även nedan här att jag kan använda RGB-färger som skala här direkt då. Om vi har en speciell färgkod vi måste använda, så är det ju, använder man ju ofta sig av den RGB-skalan och skriver in exakta värden istället. Så, då har jag nu hittat ett material som jag ska ha. Jag ska också lägga till lite mer, tänkte jag. Jag ska lägga till det här stålmaterial. Och jag ska även lägga till ett anodiserat aluminiummaterial för vissa detaljer. Och ska vi se, ska jag skapa en annan färg. Jag ska skapa en generic här. Det vill säga att jag ska inte ha en metallytan på. Och så ska vi se, jag ska dra ner reflektionsgraden lite grann så att den inte reflekterar lika mycket. Så då, nu ska vi se. Och det jag ska tänka på nu är att jag, för att få ett bra resultat här, så måste jag gå ner på partnivå för att kunna markera ytor med mera som jag ska. Så det jag gör är att jag aktiverar första delsammanställningen här. Då kan vi se den på följande sätt. Vi ser den här i listan. Tar och aktiverar första parten och tar helt enkelt och färgar den. Jag ska färglägga hela parten, tänkte jag. Så markerar den och trycker OK. Så får jag en färgning på den. Aktivera nästa part. Den sitter ju inuti, så den behöver jag inte riktigt bry mig i. Utan det jag vill ha här, det är egentligen bara ytan som jag vill komma åt och färglägga här. Så, jag tar färgen nästa del. Och ni ser här att det fanns en logotyp på den här. Så den ska jag ta och färglägga också. Ska vi se vilken jag ska använda. Edit. Ja, den såg bra ut. Det var den jag ska använda. Där har vi den ytan jag ska färglägga. Och sen ska vi se, jag ska färglägga baksidan här. Så.